Hej! Mitt namn är Jonna Hansson. Jag är Sveriges starkaste man. Välkommen hit. Varför sitter jag i bilen och knör när det är skitfint väder? Dålig idé, Jonny. Vi byter ställe. Skönt komma ut i solen lite när det faktiskt är framme. Det är minusgrader första på länge och jag står här i shorts och lite kallt. Det hör inte hit. Jag ska i alla fall iväg på lite träning. Jag ska köra lite gymträning, lite stock och så vidare. Detta passet gjorde jag igår. Eller försökte göra det igår. Men jag fick faktiskt ta och åka hem. Det gick ingen bra så jag bara la ner, packade upp väskan och drog. Och så det blir det ibland. Det var lite kul, jag fick precis här från Wallander. De håller på att göra ordning nya stensvivs till mig. Så jag står grävligt snygg ut, de kommer nog få se längre fram. Hur som helst, nu ska jag in till gymmet och lyfta lite stock är då tanken. Det är egentligen inget mer jag behöver säga tror jag. Det är bara att hoppa in och dra. Fan, vilket gött väder det var då. Jag måste bara tillägga en liten sak. Kul att ni är många som är med på tävlingen på föregående video. Fortsätt kommentera där. Jag drar den alltså om 8 dagar borde det vara. Så jag hoppas det finns några dagar kvar när denna video läggs upp. Så där då är vi på plats på gymmet. Vi har precis fått fram stocken egentligen. Från golvet då. Vi ska testa, eller jag ska testa de här nya, vad nu kallar det, underläggen, dämpningsskydd, mattor, för att få upp stocken lite. Lite hemmabygge som kanske syns. Men vi börjar som vanligt att vi värmer lite. Det tidigare än vad det brukar vara när jag tränar så kör vi väldigt stel just nu. Men vi kommer igång. Så jag bara tog med många lyft idag, plus 2 bra arbetssätt egentligen. Släpp ut luften så nytt, utan det är ett lyft där. Vapp,
hålla andan och sätta den. Fast jag provar det nu. Vi kör ett set till på 115. Så blir det bättre fart nu. Det är dock 115 kilo, så det borde känna ganska bra. Jag lägger på ett övrigt. Jag lägger på 20 till 35. Jag tror det kan vara en bra vikt för dagen att träna på. Jag tänkte dra på mig bälte och så lång, se hur det känns. Jag var bara från mitt där tröja. Fokuserad och sätta framförallt tekniken, den är helt ute och cykla nu, kan jag erkänna. Riktigt dåligt lyft, så jag ska prova och få på mig lite musik och tända till lite. Jag får gjort det som planerat. Så ibland kan det, nu försöker jag bara lura mig själv om att det var skönt att känna på vikten en gång, för nu ska jag leka med den. Höften arbetar ingenting, jag trycks aldrig in, höften bara går rakt upp, bara ställer mig upp med benstyrka egentligen. Jag har mer popp i höften och trycker in den och får rullen bättre, så får stocken höja upp. Och sen när jag står i toppläge så känns det som jag bara låter, jag spänner inte bålen utan jag bara lägger bak kroppen, känner att jag står och hänger på korsryggen där nästan. Då svarar det dåligt. Och även i pressmomentet så tycker jag att knäna stiger fram för långt. Jag vill ha lite mer rörelse i höften där. Det kan vara att jag är lite stel precis som det hänger ihop där över huvudet som vändningen. Att jag inte får i pressmomentet, jag sjunker inte bak någonting. Utan den bara går nästan framåt med knäna, så bara får en knäböjning där nästan och får lite stött. Jag får mera knäna mer rakt upp, lite sjunka ner höften och bara trycka in höften. Så jag ett sätt till försöker tänka på det jag sa nu. Nu pratar jag väldigt snabbt och mycket, jag hoppas att ni har någonting att säga också. Jag går in och kör ett set till. När jag tänker på det vi sa så borde det bli bättre. Jag kör många hela vägen, så att säga, med vändningar. Det är egentligen det sista arbetet jag gör idag med stocken.
Sitter vi i båten där du för Europa. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Till för att få in de antal lyften vi lägger nu. Vad ska vi säga? Jag har kommit till ett läge då jag känner att jag måste få mer under mina träningar, att jag kör nästan all träning själv. Och jag måste mer planera ihop mina träningspass så jag tränar med folk som pushar och är på lite. Det är väldigt svårt att just efter en period när det var väldigt svårt att pusha mig själv på något vis. Så nu måste jag bara styra upp det lite bättre så man får till det också. Det behöver jag nu, känner jag. Lite för bekväm av mig och det syns så tydligt också att på liksom under sätten till och med att ett lyft går jättelätt. Då börjar jag slappna av. Nästa är liksom tungt helt plötsligt. Och så ska det inte vara, absolut inte på dessa vikterna. Eller problemet är att jag kan göra det på dessa vikterna. Och det ska jag inte göra. Och så vill jag inte göra. Det är inte alltid så fint som man vill. Men jag får göra ett sätt till. Så kör vi nu. Arbetet i stocken jag tänkte göra idag. Jag fick lägga till ett set till som jag sa tidigare för att få in de antal repetitioner jag ville. Det är lite delad, blandad känslor jag har. Vikterna känns lätta, men jag är inte fokuserad på hur jobb jag ska. Så nu är mitt nästa projekt. Jag måste hitta någonting som gör att jag fixar det. Men nu ska jag bara få in lite mer arbete i axeln här. Jag sätta mig i denna faktiskt. Köra ett par arbetssätt och få mjölk ur dem. För stocken, jag bara slutar efter arbetssätt. Jag går inte ner på lätta repetitioner. Det är egentligen bara att kunna köra det ganska snart igen det passet. Jag vill inte få in för mycket arbete. Eller för mycket arbete. Ja, jag vill inte slita ut det för mycket för att behöva för lång återhämtningsperiod till nästa pass att säga. För just nu inför EM så vet jag inte så många grejerna. Så jag kommer kunna köra stock nu ganska tätt i tanken. Kanske var femte, var sjätte dag. Femte gissar på att det blir. Bara för att komma och få en liten boost här i början innan jag vet de andra momenten. Så vi får bort de här dåliga, lite sämre passen fort nu liksom. Som jag vet, det brukar ta ett par gånger innan så känner att man är där liksom. Så nu kommer jag bara avsluta med lite mer arbete för just musklerna. Bara arbeta lite med axelstyrkan. Och sen även en liten triceps avslutning. Det är det jag tänkte göra då. Ja, dessa fick väl lite högsta poäng kanske. Jag var väldigt studsiga. Men
några dämpar, håller golvet lite. Jag måste få in lite mera så det... Det dämpar mer. Flytta på någonting smart. Jag är nöjd med mitt träningspass här. Jag fick gjort ungefär det jag hade tänkt. Inte riktigt kanske. Jag har ett problem jag måste lösa och det är just det här. Jag måste tajma in min träning så jag har rätt folk runt mig. Jag klarar inte detta ensam känner jag nu. Så vi får se här framöver vem jag lyckas lura med. Som får mig peppa lite och sådär. Men det är väl ett lyxproblem. Träningen i sig. Jag hade tänkt jobba med 130-140 kilo. Jag la mig på 135. Jag kommer kunna... Jag känner mig rätt... Jag är inte ut... Vad säger man? Jag har inte slitit mycket på det träningspasset. Jag kommer kunna köra ganska snart igen. Med lite mer vikt den gången. Få upp nära känslan. För hur jag lyfter just stocken. Men nu ska jag... Väg att köpa de sista julklapparna. Så jag ska bara avsluta och säga god jul. Så hoppas jag vi syns kanske i mellandagarna. Ta hand om er. Drick glögg med ansvar.